Ylfors Kai, två Holmqvist Rita, en Honka Aulikki, 15 Stenman, Brettviol 1, Stenman Jarl 4. Och det här var som sagt det här förhandsrösterna. Tack för det, och vi, som ni ser, så försöker vi få det här röstefördelningen i bild samtidigt som vi läser upp den här. Carl-Gustaf Kjellman, kan man på basen av den här fördelningen nu säga någonting om kommunalvalet i Pedersöre? No, man kan kanske säga att de här förhandsrösterna ger för SFP 27, för SDP 5, för Kristliga förbundet och för Centern 1 på var, men det är osäkert ännu, för bara kanske 16-17% räknar in av rösterna. Det betyder att om den här fördelningen står sig, så skulle det Kristliga och Centerpartiet vinna ett mandat på var. Vi har ingenting idag, och SFP skulle få släppa till det här mandatet, men det kommer kanske att gå på, ändra det här under kvällens lopp. Vi får se. Kanske vi nu ska ge över till Lars. Får vi hålla på? Eller? Vi går över till Lars, och så ska vi återkomma här sen med att berätta om den här prognosen som vi har. Över till Lars, varsågod. Jag kan inte säga det här med händer, men det kommer. Och då såg jag på det här Petil, jag började inte vara ganska säker. Om jag får berätta lite om vad som kommer att säga här från Lars-Mars-TV ikväll, så kan jag säga att här ska vi ta upp i nästa.
men en sån där jämförelse.
13-12. 15-122. Alla sitter. Ja, det är ju Jakob som är 40. Ja, men 40 har 2. Här ska ni ha röstbrå. Jag räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, vi fortsätter här från Peder Söre och vi har det här förhandsrösterna som jag kan lite berätta om. Det var 885 till antalet och SFP fick 672 röster, SDP 132, FKF 49 och Centern 32. Och det här, på basen av det här så kan man dra den slutsatsen att det här
valdeltagande, eller det här röstningsprocenten skulle bli 79,5, och det här jämfört med tidigare år så skulle det vara en sänkning med ett par procent. Det här. Men jag tror vi går över till det här, vi har fått valresultaterna från Lappfors och över Pormo. Om vi startar med det här, Lappfors så har Forsman Rakel fått en röst, Granstorp John 4, Tarja Hell 51, Kjellman Olla 1, Lindfors Ralf 2, Samolin Mats 1 och Sandbacka Rita 1, Snellman Sixten 1, Wikberg Albin 12, Sitra Allan 122. Och sen så har vi Nyman Christian 1, Sonqvist Björn 2 och Djukfors Kai 10. Och sen så har vi Topeli Aulis 2 och Marusjö 4. Och sen ska vi dra det här över Pormo med samma här. Så har vi Samlin Mats en röst, Sandbacka Rita, det sa ju den tidigare, men han hade fått en här. Och det här, sen så har vi Höglundbo Sandfrid, Aderton, Kass Gustav 1, Lillmåns Britt-Marie 1. Och så har vi Blomqvist Rolf 1, Edi Tore 34, Enqvist Sven 1, Lylund Rebecka 3, Nyman Minna, 59 röster, Nystrand Håkan 20, Olin Tom 6, Rakpia 1, Andersen Sten 1, Gudrun Eklöv 1. Och sen så har vi Julfors Mikael 2 och Östman Peter 2. Det här var som sagt över Pormos röster. Och jag tror vi ska ge ordet till Peter på tiden här. Tack för det, Per Kronqvist, och samtidigt som vi hälsar Boris Renlund välkommen hit, så ska vi innan vi pratar med honom titta lite på den här prognosen som vi utlovade när vi var inne här senast. Carl Gustav Kjellman, hur många röster bör man ha för att säkra sitt inval inom till exempel Svenska Folkpartiet? No, det är svårt att säga förstås, men för 4 år sedan var det 71 röster. Och för 8 år sedan var det 66 röster. Och vi räknar nu med att kanske drygt 70 dragit en linje där på 73. Så mycket det, osäkert förstås. Men det är sannolikt lika att man blir invald då om man kommer upp dit. Ja, no, det är förstås svårt att säga, men det finns en viss chans. Hur ser det ut för Socialdemokraterna? Det är mycket vanskligare, för där till exempel valet 88 var 69 röster det krävdes det, och 92 var det 50 röster, så där är variationen större och man kan komma in, det finns en röstmagnet, kan man komma in med ett lågt antal, och finns det inte så krävs det många för att komma in som sista. Och slutligen, vad kan man säga om de här nya partierna i Peder Söre som ställer upp, Centerpartiet och de kristliga? Sannolikt att krävs för ett mandat 150, ganska nära 150 röster totalt. För partiet? För partiet. Och när vi nu har infört resultaten från Lappfors och förhandsrösterna, så finns det väl en del där som man redan nu kan säga att det är ganska klara. Och det är... Ja. Alla sitter här klar, kan vi säga. Så har vi, ja, no, Allan är nog den enda som vi med säkerhet kan säga att inval, ja. Allan Sittra torde alltså ha säkrat sitt inval i sitt återval i fullmäktige. Vi har fått fler resultat här som vi håller på för in, men Boris Renlund, det har sagts att det här kommunalvalet är ett av kanske det viktigaste valet under Finlands hela självständighetstid, därför att kommunerna har fått så mycket nya uppgifter. Håller du med om den här bedömningen när det gäller Peder Söre också?
Jag tror nog att överdramatiserade något att säga att det skulle skilja så mycket från tidigare val. Det som är ju kanske annorlunda och trenden idag i det kommunala är det att kommunens, ska vi säga, självständighet ökar betydligt jämfört särskilt med den tid då vi hade statsandelar som var direkt bundna till kostnaden. Nu har vi mera kalkylerade statsandelar och det gör att kommunens rörelse blir mycket större, men också ansvaret växer i takt med det. Men jag ser inte så dramatiskt på det här. Däremot kan man se säkert en trend i det kommunala i framtiden att fullmäktige medlemmar på grund av rambudgetering till exempel kommer att mycket mer att sitta i nämnder än vad de har gjort tidigare, och kommunstyrelser, stadsstyrelser och så vidare. För att det är en naturlig följd av det, nämligen att går någonting på tok i kommunen så är det fullmäktige som bär ansvaret, de politiskt valda, medan de som sitter i nämnderna är mer anonyma. Och sitter inte fullmäktige där så har man svårt att bära sitt ansvar. Man får bära ansvar, men man har inte möjlighet att påverka den utsträckning man borde ha möjlighet att påverka. Finns det några stora frågor för Peder Söder som pockar på ett avgörande under den här perioden? Vad ser du som de största frågorna? Jag ser klart att Peder Söder har byggt ut skolor hela tiden, renoverat, byggt ut. Och trycket på Susikbacken är ju stor fortfarande. Jag ser att det är det största investeringsobjektet vi kommer att ha i Peder Söder närmast i 4 år. Men det finns nog annat som pockar på, men åldringsvården är relativt väl utbyggd och sånt. Sjukhusproblematiken kommer, men det är ju mer samkommunal fråga och inte enbart en Peder Söder fråga. Det är sant. Tack för det, och vi har några minuter innan vi ska ge över till, eller någon minut innan vi ska ge över till Lasmo. Jag undrar, finns det mer resultat att rapportera? Har ni? Ja, vi har. Vi kanske tar något röstningsområde innan vi lämnar över. Vi kan ta Sonby röstningsområde. Och det här så fick som sagt Forsman Rakel 2 röster. Sandbacker Rita 2. Snellman Sixten 1. Andersén Gunn 1. Roger Eriksson 2. Finne Per-Erik 1, Höglund Bo Sandfrid 2 och Nylund Bengt 46 röster. Snellman Johan 1 röst. Vik Britt Inger 77 röster, så det börjar ju så småningom räcka till. Det här Öström Maj 1, Anders Hensten 1, Eklöv Gudrun 3, Marsjö 1, Korkia Horaimo 2, Julfors Mikael 1. Men vi har flera, men vi har ännu inte hunnit. Tack, men innan vi lämnar över så kunde vi få in den här tavlan här nu på väggen, och jag skulle be att Carl Gustav, kan du visa här vilka som börjar se ut att de har säkrat sitt inval i fullmäktige? Det. Nå, åtminstone sett från härifrån så har vi där Allan Sittra. Här är någon som är ganska nära mig. Nummer 29. Så har vi Brittinger Vig, Nystrand Håkan. Pettilbo. Den där första. Ja, det är Pettilbo. Ja, Pettilbo och Bo Sandfrid. Bo Sandfrid Höglund var nummer 29. Ja, ja, just det. Boris Renlund, är det här några större överraskningar eller är det väntat? De namn som förekommer här nu är helt väntade, så det är nog inga överraskningar. Vi ska komma ihåg att Brittinge Wik från Karby så har ju kommit istället, kan man säga, för Peter Lillqvist som är en av de få som har hoppat av det gamla fullmäktige. Det är ju endast 4 som har hoppat av. Så att det är en naturlig utveckling i Karbyområdet. Ja. Tack, och därmed över till Lasmo. Tack, varsågoda. Vi får så snabbt resultat i yes. Nej, det är omöjligt att hinna att in på det. Säg åt dem här att det är omöjligt att hinna på 5 minuter. Ja, men varför vet som inte vi får rapportera någonting?
om vi har faktiska resultat här, så då måste vi ju få ut dem och måste kunna kommentera dem lite också. Ja. Så 60. 50. Det kan inte. Carl Gustav, du stiger upp mer och visar, så du stiger upp bara. Så ser du bättre. Som sitter i full med. Ja. Bra med tid på henne, så ska vi göra det här bostaden. Det är det tåg. Hur länge får vi då? Nej. Men säg nu åt dem att vi har mycket resultat som helst. Och resultat skulle gå före allt annat. Och vi inte... Jag är ju ett band nu till exempel, så var jag... Det här bandet, där skulle jag ha blivit bandlyst i det här. Ja. Och här... Då vi har... 7, 1 röst. 8, 1. 12, 1, 2 röster. 15, 4 röster. 16, 2 röster. Har du allting? Ja. Nej, men vi tar en kvart timme för vi slipper in, så. Kan du spotta ut en av det? Samma. Jag hinner nog inte någon här.
Hur länge? Ja. Ja, då kan jag börja nu. Jag ger väl över åt Per med samma. Men vi får bara 5 minuter så måste man tala. Det är för röstet talet räknas för röstning. Ja, det är bara så. Ja, vi ska måste förklara hur länge vi får. Men får man då så kan man ta enskilda. Och 32, en röst. Manfred, kan du inte säga att vi vill ha besked hur länge vi får? 36, en röst. 11, 38, 2. 43, en röst. 44, 46, 46, 45. Ja. Nu ska vi använda hela den gången. 45, en. 46, 20, 49. Nej, 47, 9. 48, 51. 49, 17, 50, 8, 51, 51, 20, 52, 53, 20 röster, 55, 56. Men nu ska man nästan behöva ta idén åt om vi kommer in. Börja kanske med ett år, så det är många för nu. 64, 1. Är det assurt i något då? Ja. De för in först på det. Ja. Det är bra med tiden. Är det hur ser det ut nu för att tala röstet? Vi har många till gången, men jag vet inte om något. Ja, jag såg här från om utbildad i det. Ja, det är lite original. Ja, men då höll det mellan Ulstad. Ja, nej, jag tödde med det. Jag utskickade som skildprogram. Det var så bra, va? Det var fyndigt. Jag har hört alla som. Då har vi talat Ingrid och Tuffet 50. Jag såg. Ja, det får skilja. Vem sa du är tre där? Alltså vem? Ja, så du ska komma ihåg att Nystrand Håkan är från Lillby. Tommy Olin bor väl i Sisbacka området. Och sen har du Minna Nyman från Avist. Ja, och du ska komma ihåg att Mona Wikström har hoppat. Jo, det är ordning. Men det är inte riktigt hockey, vann det starta. Det är ordningen där. Jag tycker att jag har hänt så mycket på de tavlor och vi har så mycket att rapportera och få så lite tid. Så jag kan inte skilja röstningsområden, man måste direkt på orisierum till dagsläget. Jag undrar, skulle du kunna stiga upp här om du kan köra ut det? Och då vi kommer in så jag börjar, men så säger jag med samma åt Per. Och så går du tid och säger vilka som är över gränsen som vi tror har kommit in. Och så ställer jag gärna frågan. Jag börjar. Gär. Men vi måste satsa på de tavlorna för vi har fått så lite tid så vi kan inte räkna upp det. Så Per, jag ger över med samma till Per så läser jag från tavlor. Och så kommenterar vi lite igen. Och har vi tid efter det så då läser vi upp med rapporteringen. Var det här om ni intresserar man helhetsbilderna kommun? Ja, klart. Om du har till det, kan du slå ut någonting därifrån då? Får dem på... Men inte har du ju... Ja, men tar du all röstningsområde ännu inte? Nej, kommer det igen. Just det, jag ska inte ha röstningsområde.
Ja, det är nästan så här. Det är så stor röstningsområde här vissa som... Vi ska nog ta dem det enskilda kandidaten. Vad var det vi skulle släppa in? 5:40. Det är 5 minuter kvar. Jag tror inte på centa jag. 32. Ja. Och det är på frammarsch i Österbotten genom Kallis. Ja, det är bara norr. Ja, men... Nå ja. Jag har en las mot här, men det kan jag nog vara. Om de blir lättade. Men sa ni ju vem de borde börja arbeta i praktiken när de kristliga eller de kommer för samlingen. Det är en intressant fråga. Att till exempel att kristliga om de får in en att kunna anhålla om medlemskap i svensk folkparti. Fullmäktige grupp. Inte parti men i gruppen. Inte. Ja, folk blir antagligen. Men nu står det ju på något vis närmare. Ja, men jag uppfattar det som ett konservativt parti i alla fall. Men konservativare än SFP. Så det är liksom när, om man tar höger vänster så är det. Är det närmare till SFP än till SDP? Ja, på en kristlig skala. Nu har de... Vem är det som drar bäst på kristliga? Östmans. Ja. Jag får ett besked hur lång tid vi får. 10 minuter. Ja. Jag tror vi står färdiga. Nej, jag tror vi väntar tills vi ser det slut om vi har tid. Men då inte vi har hela kommun så. Ja, men du har inte all röstningsområde. Det här... Ja, det är så fantastiskt det här kommunen. Alltså på det här. Det är bort de stora. Kyrkoby är bort. Kyrkoby är det? Är det här nu? Och här kommer jag just här. Jaha. Jo, ni fyllt ju i just. Vem har ni tittat på? 42? 43? Ja, men just det är maj. Klar. Och här är vi igen i Pedersöre och eftersom vi har ganska mycket resultat att rapportera men ont om tid så ska vi gå direkt till vår anslagstavla här och se på vilka individuella kandidater som vi tror att har blivit invalda. Vi har, om vi först kan få en kamera på den här förteckningen över röstningsområden som är räknade så... Ja, det är områden som är räknade så det är ju förstås Lappfors, Överporm och Lilleby. Sundby, Lättbak, Sedsivö, Åvist, Forsby och nere på dem som är räknade. Och det som är tämligen klara eller klara att invanda så det är Allan Sittra och Boström Kai, Edström Bo. Och så har vi här på gränsen
Finne Per Erik. Men på Höglund bor Sandfrid Envald, Nylund Bengt och Vikman Kai, Vikbritt Inger, Öström Maj, Nylund Rebecka, Minna, Nyman Minna och Nystrand Håkan, Tomme Olin. Och så har vi här på följande rad Eklöv Gudrun och Korkea Huraimo. Och sen så för det här Centerpartiets och Kristligas del så är det som sagt inte möjligt i det här skedet att säga om Östman Peter är invald eller inte. Han är invald. Han är invald, ja. Det är han nog. Det här Östman som är där. Och ja. Tack för det. Och här spekuleras det allmänt att Kristliga i alla fall har en plats säkrat, tydligen då Peter Östman. Eller vad säger du, Carl Gustav? Ja, utan tvekan så är det. För där är redan, om kritiska tal är cirka 150, så total antal röster är ju långt över 150 där. Det är över 200. Så att det är alldeles säkert invald. Ligger det nära till och med två mandat där, eller hur långt ifrån? Svårt att säga. Där är väl några röstområden ännu oräknade, så att därför svårt att säga. Ja. Vad säger Boris Renlund om det här namnen och den här fördelningen? Är det överraskande? Ja, vi ska säga så här att inte är direkt stort överraskad av de här namnen som finns på SFP-lista tycker jag är ganska naturliga. För de här nya namn som förekommer där, som i Purmo, så är ju följden av det här att Mona Wikström och också suppleanten för det som är Eugen Törnqvist så att säga icke ställer upp för omval där. Så där fanns det ju direkt en lucka. Så att på det viset är inte Minna Nyman där och Rebecka Nylund några överraskningar. Det är det alltså som är nya namn från Purmo. Det har inte suttit i det sittande fullmäktige. Nej. Det är väl likadant också med Bengt Nylund, visst? Det stämmer. Bengt Nylund Sundby så är samma sak. Så är ny. Bra, tack. Har vi flera resultat att rapportera, om inte kanske vi under tiden kan få in en bild här på röstfördelningen mellan partierna i hela kommunen så där långt, men alla röstningsområden är inte räknade, men kan vi få in det? Här kommer den bilden. Det här är, men här fattas ännu en del röstningsområden, men det är fyra röstningsområden som fattas, men det betyder alltså att det strömmar in ganska fort här och vi kommer troligen rätt snart att kunna ge ett slutresultat härifrån Pedersöre. Om vi ännu har tid så kanske vi skulle fortsätta rapporteringen från de här olika röstningsområden. Per, är du beredd att fortsätta? Ja. Vi kan ta Bennes. Bennes som första område. Här har vi Fällman, Siv fick en röst. Forsman, Rakel en röst. Granstorp John en. Kjellman Olla 4. Nykund Lismarie 4. Sandbacka Rita 1, Snellman Sixten 3, Andersén Gunn 33, Boström Kai 3, Dalin, Gunilla 2, Edström Bo 17, Eklund Åsa 4, Enqvist Hans A 50, Eriksson Roger 50, Finnipär Erik 3 röster, Hagberg Maria 8, Julfors Torvald 1, Holmgård Jan 1, Höglund, Bo Sandfri 13, Jansson Torleif 2, Kass Gustav 6, Kjellman Leif 4 och Lillmans Britt-Marie 4. Och så ska... Jag tror att vi ska
kan ge över till Larsmo eftersom Larsmo lär ha ett slutresultat. Så vi ska lämna över genast. Varsågoda Larsmo. Så här brukar det vara. Hej, så där på kakapellis rullorna. 166 röster. Ja, kan räk, så det är just och just. Men då har vi alla områden här. Nej, det kommer till veck. Ja, det kommer till veck. Kyrkoby är till det. Kyrkoby har vi. Hur många röstningsområden fattas? Vet vi henne? Jaha. Det är Kolbe och Ytterissi. Kolbe, Ytterissi och Överissi. Ja. Och där kommer Kristika kan få två därför att de här kommer att få mycket. Nej. Kolbe. Så de har ju. Kristika har kommit till Överissi och Ytterissi. Ja. Ytterissi och Överissi bort. Jag tror att de kan få två. Ja, tror jag att det är stämmer. Jag. Kan ni ha in någonting? Kommer du på att mata in? Mata in bara. Det har inte några personliga röstetal. Nej, det gav bara slutresultatet. Gav det inte råd. Räkna upp en runda för runda. Bara för matchbyta runda. Ja, det ska vara. Vi menar vi ska lägga upp bilder på den till det, vi har en tavla till det som man limar in till. Men det var skräpt och det har nog mindre det området, ju, tror jag. Det är så mycket byar vi. Då ska jag vilja prångna av det. Nej. Nej. Peter, hur var det i kameran? Tack. Och här i Pedersöre är läget det att vi ännu saknar resultaten från tre röstningsområden. Det är Kolbe och Ytterissi och Överissi som vi väntar på här. Men vi ska se hur prognosen ser ut nu mellan partierna när vi är så där långt. Carl-Gustaf Kjellman, hur ser det ut nu mellan för de olika partierna? Nå, för tillfället ser det ut som om Centern skulle få in ett mandat. Kristliga förbundet är svårt att säga för där är något, deras områden är oräknade. Social, SDP kanske 5, SFP 27, det är osäkert. Kan vara 28, kan vara 4 för SDP också.
Men det, visst är det så att det är det andra mandatet för det kristliga som är osäkert. Ja. Ett mandat ett är helt, säkert, ja. Helt givet. Det är väl kanske mer än vad, man, än vad som allmänt har gissat som om kristliga skulle ta två mandat på bara fyra kandidater, Boris. Nå, på ett sätt ja, men å andra sidan ska vi komma ihåg en sak här som då man känner till orten och eventuella de områden man så att säga fiskar röster i, så ska vi komma ihåg att mycket av de här kristliga förbundets röster kommer från den lästerianska rörelsen som då har också mycket starka släktförgreningar och stora släkter som gör också att den vägen så kan man nog vänta sig att rösterna ska komma. Jag hade åtminstone själv väntat nog att de får absolut ett mandat och två är inte allt för stor överraskning, men en liten överraskning är där det kommer två mandat. Mm. Som det nu ser ut så ser det ut som om Socialdemokraterna skulle hålla sina fem mandat trots att de har mycket färre kandidater. Vad tror du att det här kan bero på? Det är nog svårt att säga, men det kan man väl tolka så också att de partier som nu naggar i kanten som är nya här, Centern och Kristliga förbundet, så är närmast tidigare SFP-väljare. Och den orsaken är en ganska naturlig förklaring att SFP naggas mest i kanten av det här nya vindarna som blåser. Det är SFP som får släppa till väljare till Centern och de kristliga. Om vi ännu har tid så fortsätter vi gärna den här individuella rapporteringen från röstningsområdena, för vi vet att det är det som intresserar folk ute i byarna. Men om jag kan få en signal här, om vi får fortsätta, vi får fortsätta en stund, så då skulle jag be att Per fortsätter den här rapporteringen. Okej. Vi kan ta det här resultatet från Kyrkoby till exempel. Ursäkta, jag måste ta det här. Från Kyrkoby till exempel. Och här har vi Forsman Rakel 2 röster. Kjellman Olla 1. Sandberg Henrik 1. Snellman Sixten 3. Andersén Gunn 10. Blomqvist Leif 1. Boström Kai 17. Dahlin Gunilla 4, Edström Bo 4, Eklund Åsa 34, Hans A 2, Eriksson Roger 9, Per-Erik Finne 3, Fransén Lindelöv, Kerstin 1, Hagberg Maria 1, Ulfors Storvald 3, Holmgård Jan 42, Höglund Bo Sandfrig 76, Jansson Torleif 42, Kass Gustav 2, Knivela Lisa 15, Kjellman Leif 4. Och Löv Yvonne 2, Rönn Sixten 32, Snellman Johan 1, Wikman Kai 3, Öström Maj 127, Rebecka Nylund 3, Olin Tommy 4 röster, Rakpia 3, Anders Ensten 20, Eklöv Gudrun 47, Löv Tola 6, Mats Anders Boandes 4 röster, Sjö Maru 4, Björklund Ritva 5, Korki Ahuraimo 22, Reitti Mailis 4, Julfors Mikael 20, Nyman Kerstin 11, Sundqvist Björn 13, Östman Peter 20, Kastet Raja 2, Haga Benny 1, Aulikki Honka 6, Stenman Brittviol 3. Det här var som sagt Kyrkobys resultat. Tack, och innan vi lämnar röven så ska vi ytterligare se på, för det hände väldigt mycket här nu när röstningsområdet kom till, så ändrade Carl Gustaf, hur ser det ut för de kristliga här nu? Två mandat säkra. Och vilka två är det då som ligger bäst till här? Sundqvist Björn och Peter Östman Peter. Bra. Och därmed, tack för, nu har vi lämnar över till Jakobstad den här gången.
Röstet. Så kommer vi in. Då har vi slutresultatet. Ja. Så vi kommer inte in nu ut. Nej. Ja, bra här. Har ni lagat? Det här fan, det här var tejpa här. Vems, vilket område är det? Ja, ja. Det var det. Per Albin. Var det här i tavlo till dig? Hur långt? Ja. Var ni från Forunhamnet då? Vem ger det? 37. Ja. Julfors, vad heter Orvald? Ja, allting är inuti det på tavlor. Men ska vi, får vi slut, har vi något slut? Hur ska vi få en förteckning? Har vi något personligt röstetal på alla i datorn? Har du något personligt röstetal på alla i datorn? Får du henne åt oss? Får du printa? Får du printa? Jaha, bra. Och totala röstetal för partiet skulle vara bra. Det får de två. Nej, men namnet på det invalda är allra viktigast nu. Nej, så har inte namnet. Men kan vi räkna ut jag får bara. Kan ni ge upp vilka som är invald? Nummerordning skulle det vara. Tack att vi ska få en lista på den med namnet på den. Ja, det är lite knepigt. Vi ska kunna vänta 5 minuter här, för vi ska sammanställa slutresultatet. Vi vill inte in ännu.
Jag vet inte. Ska vi måste berätta alla till allmänt, men jag tror att vi får. Men vi ska börja få. Jag kommer där nu. Jag tror inte vi får något slutresultat till det. Vi ska få namnet på det. Inte här, här. Han vill inte ha det heller. Han kan bli ta det. Okej. Men Carl Gustav, hur mycket namn har vi? Då får vi. Ja. Vem av er kan läsa upp den? Jaha. Bra. Det har vi en sån där. En diagram, men det har vi per parti. Så måste ni försöka tolka det här som ni kan. Det här är per parti, så kan det räkna ut då. 625. Ja. Fyratusen, vad heter det? 200? Ja. Men det här är inte 200. Jo, det är 625. Röstetal är ju lägre än förra gången, som förra gången, så är det klart. Räcker under 150? Ja, det räcker under 150, det tippar jag. Här är SFB-rösterna som har sig och vem som är genom. Det går ju här också att läsa. Nu ska vi läsa hela. Ja. Har du det? Har du den? Får se bara det. Jag är intresserad. Där har du SFB. Ja, får se på den. Ja, jag kommer bli SFB. Jag är ja. Det blir nog så, ja. Kristliga får tre också. Ja, jag ser ut så. Det blir 3, 3 och 1, 20, vad får SFB då? 20? Nej, 28 kanske, om SFB missar 20. Nej, vi måste få 27. Ja. Nej, men så de har 3 centrar, här så 4. Och SDP, vad har det, 4 eller 3? 3, men då har vi 20. 28. Ja, det är så. Men kan vi märka i på det här listan? Vi ska märka i vem som är invald. Kan räkna upp det nu. Vi har klart det. Ja. Vet nåt att det är lugnt nu. Vi ska byta det med Granstorp till det fyra. Säg numro. Sexan. Klart. Och elvan är klar.
Nej, inte mycket i alla fall. Jag kan inte säga. Vi måste veta. Ja, vi ska försöka ta det. Och här i Pedersöre har vi alldeles nyss fått in all resultaten från alla områden och vi håller febrilt på och räknar samman dem för att kunna ge er den nya fullmäktige sammansättningen. Vi kan det inte riktigt ännu, men det visar sig här under sammanräkningen att det har kastat ganska det är stora växlingar här mellan olika röstningsområden och som det nu ser ut så kan man säga att det ser ut som om de kristliga skulle få hela 3 mandat i den nya fullmäktige i Pedersöre. Tvärtom vad vi förmodade här när det gäller Socialdemokraterna så kan inte Socialdemokraterna hålla sina ställningar utan får antingen 3 eller 4 mandat. Man har haft 5 nu. Det sista mandatet där står och väger mellan Svenska Folkpartiet och Socialdemokraterna. Vi hoppas att vi får det klart här inom några minuter och kan säga hur det går. I det där Centerpartiet får ett mandat som vi spådde eller förutsåg sist. Boris, vad säger vi om det här? Vi bommade lite förra gången vi var inne. Det var en liten bommat så jag tror det är för kristliga maximalt 2 mandat. Det är absolut maximum så det måste jag medge. Det är en överraskning. Likaså kan man säga att Centern kommer till ett mandat. För mig åtminstone är det en liten överraskning. Det hade jag direkt väntat. Att få in 3 mandat av 4 är onekligen en bra prestation. Finns det frågor här spekuleras i det här, den så kallade homodebatten? Har den påverkat röstningsbeteendet i Pedersöre till förmån för det kristliga bort från SFP? Det är jag ganska övertygad om. Jag tror att det är svårt att säga. Ska vi säga graden av påverkning, men jag vågar säga procentuellt är det mycket, mycket hög. Alltså det är nog den som är så att säga startskottet för alltihopa. Sen kan annat ha kommit in, men min bedömning är nog att det är det som har gett det största utslaget. Tror du att partiledaren Bjarne Kallis person kan ha någon inverkan här? Han bor ju rätt nära, han är från Karleby. Klart det kan ha en viss inverkan, onekligen har väl en viss inverkan. Men jag tror nog det här att, som jag sa, den här homodebatten, det är nog den som har påverkat mest. Ja. Jag undrar, har vi namnen nu på den nya fullmäktige så att vi kan läsa upp det? Snart. Men så länge vi väntar så kan ja. Vi säga det här antal rösterna partivis åtminstone. Och det här för SFPs del så hade röstantalet 4226 SDP. Jag kan jämföra med tidigare valet då. SFP 4226 som sagt i årets val och 1992 så var det 4643 så det är en liten nedgång som sagt. Och SDP i årets val 625 och 92 så var det 800 och där har man tappat nästan 200 röster. Och kristliga 468 röster och Centern 190 röster. Vi ska vänta en liten stund så ska vi säga vilka som sitter i det här nya fullmäktige. Ja. Okej, det här med det här förbehåll lite. Det kan ju variera ännu, men att ganska säkert så tror det var på det sättet att den nya styrelsen består
fullmäktige ursäkta. Styrelsen kommer då senare någon gång. Därför Svenska Folkpartiets del så är det Granstorp, John, Kjellman, Ulla, Lindfors, Ralf, Sandbacka, Rita, Sandberg, Henrik, Snellman, Sixten, Sittra, Allan, Andersén, Gunn, Boström, Kai, Edström, Bo, Enqvist, Hans A, Eriksson, Roger, Finne, Per, Erik och Julfors, Torvald, Höglund, Bo, Sandfrid, Kass, Gustav, Kjellman, Leif, Bettil, Bo, Wikman, Kai, Wik, Britt, Inger, Öström, Maj, Blomqvist, Rolf, Lillqvist, Oli, Nylund, Rebecka, Nyman, Minna, Nystrand, Håkan, Olin, Tommy. Och för Socialdemokraternas del så skulle det vara Eklöf, Gudrun, Alvik, Leo, Korkeaho, Raimo. Och här har vi lite förbehåll angående Mattsson, Bo och Anders. Det är en sak som inte riskerar riktigt säkert. Vad säger du? Vi tror att det kan vara invald, ja. Mattsson, Bo och Anders som sagt. Så jag ska ta det här Socialdemokraternas en gång till. Det var Eklöf, Gudrun, Mattsson, Bo och Anders, troligtvis Leo, Alvik, Korkeaho, Raimo. Ursäkta, Anders Enstein. Det kom en korrigering här. Det blir rådigt det här, men vi tar det ännu en gång. Socialdemokraternas del. Anders Enstein, Eklöf, Gudrun, Alvik, Leo, Korkeaho, Raimo. Så ska det vara, ja. Och för Kristigas del så är det då Nyman, Christian, Sundqvist, Björn, Östman, Peter. Och för Centerns del så är det Stenman, Jarl. Men som sagt, det här är nog inte till 110% säkert, utan det kan ännu till och med kosta någonting från det här. När vi kontrollräknar det. Tack. Ja. Tack för det, och här ser vi då att fördelningen skulle bli 27 för Svenska Folkpartiet, 4 för Socialdemokraterna, 3 för Kristliga Förbundet och 1 för Centern. Carl Gustav, hur är det med det här sist mandatet mellan SFP och SDP? Hur pass säkert är det här nu? No, vi ser det som det att om vi räknar för jämförelsetalen, Svenska Folkpartiet fick 4226 röster. Tar vi 4226, det är delat med 28. Så får vi att röstetalet där för det 28 mandatet skulle vara 150,93. Då har vi Socialdemokraterna 625 och ser för det fjärde mandatet. Det vill säga att de fyra är 156,25, alltså det kritiska röstetalet är högre. Och de får 4, därför måste det bli 27 för Svenska Folkpartiet. Då kan man alltså med säkerhet säga att fördelningen kommer att bli den som Per nyss läste upp. Och nu undrar jag om det där Jakobstad är beredd att ta över under tiden, skall vi sortera upp våra bilder på det nyvalda fullmäktige, så när vi kommer in nästa gång så kan vi visa er bilder på det. Och vi ska också försöka få hit representanter för alla partier som ställde upp i valet för att få höra deras kommentarer. Vissa av dem har kommit redan. Är Jakob Starr beredd att ta över? Ja. Lars Motar över. Goda.
Ja, nu kan jag. Ja, men vad är det skulle göra? Okej, till dig. Ja, alltså, helt som börjar. Ja, ja. Nu. Okej, jag hör det här. Du är ett examen. Ja, hör det vad jag säger. Vi är alla med.
eller ett namn. Hej, det är vi bara för det här avrundning där var vi. Jag har ett element på bordet. Det visar ju klart att också det här fel att du har en by som du har mycket som alla. Mm. Så här ska jag räkna med allt där. Ja. Tommy har 238. Hur är det med avvist? Det brukar ju vara bra att koncentrera sig. Vad du hade innan? Vem hade in? Jag har omval. Ja, ja. Hur mycket? Tack Bo Orvaringo. Och vi ska repetera slutresultatet. Okej, det som blev invalda är Granstorp Björn med 132 röster, Kjellman 0, 154, Lindfors Ralf 92 röster, Sandbacka Rita 92, Sandberg Henrik 151, Snellman Sixten 89 röster, Sitra Allan 168, Andersén Gunn 97, Boström Kai 142, Edström Bo 121, Enqvist Hans A 97 röster, Eriksson Roger 98, Per-Erik Finni 67 röster, Julfors Storvald 100 röster, Höglund Bo Sandfrid 180 röster, Kass Gustav 89 röster, Kjellman Leif 81, Bettil Bo 220, Vikman Kai 91, Vik Britt Inger 100, Öström Maj 172, Lundqvist Rolf 71, Lillqvist Ole 71, Rebecka Nylund 75, Nyman Minna 89, Nystrand Håkan 109, Olin Tomme 238 och Andersén från Socialdemokratiska partiet Sten 68 röster, Gudrun Ekdöv 211, Leo Alvik 83, Korkeaho Raimo 109 och från Kristliga förbundet Nyman Christian 120 röster, Sundqvist Björn 142, Östman Peter 184 och från Centerpartiet Stenman Jarl 50 röster. Tack Per Boris Renlund, vad kan man säga om det här? Nå klart att det kom in nya partier, en del har man väntat men som vi har konstaterat än ikväll kanske maximalt hade jag trott två för de kristliga, men det kom tre. Och Centern också en liten överraskning. Då det gäller mellan de här kommundelarna som spelar tycker jag allt mindre roll i Pedersöra, spelar rätt liten roll lång tid. Men om någon är intresserad ändå kommunen, man räknar med det vissa skeden, fast det är nog helt onödigt som jag tycker. Men man kan ändå säga det att till exempel när det gäller SFP så hade Pedersöra SFP 14 i förra perioden eller nuvarande perioden. Har också 14 i nästa. SE minskade SCP från 9 till 7 och Pormo från 7 till 6. Men det kompenseras delvis att SE kristliga har en där och sen, nej förlåt,
Socialdemokraterna 1 i Esse och 3 i Pedersöre och sen kristliga 2 i Pedersöre i Esse. Så totalt sett så sker det just ingen förändring mellan kommundelarna. Det blir för Esses del 9 mot tidigare 10 och för Pedersöre blir det 19 mot tidigare 18 och Purmo har 7 som tidigare. Så att kantringen mellan kommundelarna är alltså minimal. Det är ett mandat som har bytt plats mellan Esse och Pedersöre. Det är allt när det gäller de här gamla kommundelarna. Som jag vill understryka har mist sin betydelse. Tror du att det kan ha någon betydelse det förhållande att det nu väl för första gången blir fråga om att 4 olika partier i Pedersöre fullmäktige? Det har ju för det mesta varit frågan om bara 2 partier som har varit representerade. Ja, men på basen av vad som vi har haft med 2 partier, vi har haft 3 partier också. Ett kedja då konstitutionella hade en representant. Och min minnesbild från den tiden att som är fortfarande likadan ska jag säga att partipolitiken i många situationer då det kanske kärvar till sig någon gång har spelat mindre roll än byapolitiken. Så att jag tror att vattendelen alla gånger går inte mellan partierna. Det går kanske på andra ställen istället. Så att jag ser inte något så stora problem här. Tvärtom så tror inte jag det kommer att ändra nämnvärt rådande förhållanden. Tack. Och då ska vi höra vad partierna själva har att säga om det här resultatet. Om vi har samlat hit i studion nu representanter för alla 4 grupperingar. Och om vi börjar med den största SFP och jag skulle fråga, ja, eller kanske vi borde ta en presentationsronda först. Om vi börjar här. Säg ditt namn då. Jo, Håkan Nystrand och lokalavdelningsordförande för SFP i Purmo. Ulla Kjellman, SFPs kommunorganisationsordförande och också SE. Ja, jag heter Bo Pettila och är lokalavdelningsordförande för SFP i Pedersöre. Tack. Och vi ska fråga Ulla Kjellman då, vad säger du om det här valresultatet? SFP gick ju ner med 3 mandat. Jo, vi kan konstatera att vi gick ner, men att vi vet ju att situationen är ny här i Pedersöre. Vi har de här nya partierna, så jag skulle inte säga att det är något överraskande. Det är kanske som vi har väntat. Det är att Socialdemokraterna förlorar ett mandat, det hade vi kanske inte riktigt räknat med. Men att överlag så tycker jag nog att vi får ändå vara nöjda med den här situationen som vi har nu. Och vi har en del nya namn också, beklagligt. Är det att några av de här gamla har fallit bort? Håkan Nystrand, vad säger du från Purmos horisont? Hur ser ni på det? För det första får jag ju konstatera med glädje att vi har röstmagneten i det här valet från Purmo, Tommy och Lino. Det skulle jag tolka på det viset att det är en tidigare sittande fullmäktige medlem som de facto har bedrivit mycket resultatpolitik, och jag tycker det är ett bra erkännande att det är resultatpolitik som gäller här i Pedersöre. Sen då gäller, ska vi säga från Purmo horisont i övrigt, så jämfört med de här andra kommundelarna som Boris sa, så är det ungefär jämn situation att vi har jobbat väldigt hårt för det här och valet, och jag tycker att vi kan vara nöjda. Bo Pettil, det var från SFP som de nya partierna tog de flesta mandaten. Ser du någon anledning nu för SFP att ändra politiken efter det här valresultatet? Ja, när det gäller kommunpolitik så tycker jag att det finns den desto större anledning, för att det är ju frågan om mest sakfrågor. Jag vill ändå påstå att SFP har fört en väldigt bra politik när det gäller sakfrågor i Pedersöre. Särskilt när det gäller ekonomi, vi har lyckats till alla delar. Jag tror inte det som väljarna har varit missnöjd med, utan det är nog kanske på riksplanen som vissa frågor som har lett till det här. Jag tror knappast vi kan ändra på desto mer när det gäller att leda vår kommun. Vi har en bra ekonomi, så jag tror inte det är där som skon klämmer. Jag tror att vi kan fortsätta i samma anda, vi har flera partier med, och jag tror inte heller de kommer att kunna revolutionera det här vårt arbete i fullmäktige och styrelsen, utan de har säkert samma idéer, och det har vi redan hört när vi har diskuterat. Jag tror att det där, att vi kanske måste ha mera hänsyn kanske till
till andra partier när vi diskuterar, men SFP som vi har redan hört har ju majoritet, och för vår lokalavdelning i Pedersöre, som Bor redan sa, så har vi ju behållit våra positioner, eller vi har 14 mandat. För egen del ska jag passa på och tacka, för jag måste säga att det här är ju förstås ett, som jag ser som ett betyg för att man har faktiskt ansträngt sig och gjort någonting, och det vill jag nog säga att de här rösterna som man får, så inte får man den gratis, utan man ska nog jobba för dem också. Ja, om vi tänker oss att de nya partierna i fullmäktige kristliga söker samarbete med SFP, hur kommer ni att ställa er till sådana inviter, Ulla? Tror jag att vi ska samarbeta, för det är samarbete i AU i politiken. Så jag kan inte säga någonting annat. Det kan ju hända att det någon gång blir olika åsikter, skiljelinjer, men att överlag så tror jag nog att det ska gå bra. Kan Håkan Nystrand säga om det gäller Centern det också? Hur tror du att samarbete, kommer det att finnas något samarbete mellan SFP och Centern? Ja, jag skulle säga, jag sa redan i min första taltur att det är resultatpolitik som gäller i Pedersöre, och det beror ju på de andra partierna om det är villiga att föra resultatpolitik, så då är det ju helt klart att på det viset tror jag inte att Svenska Folkpartiet ändrar linje, att vi börjar politisera i olika frågor, utan det gäller då alla partier att det är resultat och kommunens bästa som gäller. Ska man tolka det som att SFP är öppet för samarbete i alla riktningar i det nya fullmäktige? Om jag svarar på det här så är det klart att vi är öppen för samarbete. Det betyder ju inte att vi lyssnar på allt vad som sägs. För att nu är det så att om man är en från ett parti eller om man är 27, så inte det här kan man i alla frågor åtminstone på det sättet liksom lyssna. Det är klart man kan lyssna, men om man sen kan vidta åtgärder. Så att nu är så att ett litet parti så är ett litet parti i stora massan, men det är klart att vi ska försöka samarbeta så gott det går, det har vi lovat. Tack. Per, varsågod. Ja, vad säger du Tola Lööf angående det här socialdemokratiska valresultatet? Jo, det att vi har tappat till och med 175 röster sen senaste valet, så det är en liten överraskning. Vi var alltså 140 röster från det femte mandatet den här gången. Jag ser det som alldeles tydligt och klart att det är Kristliga förbundet som har tagit röster från oss, och det är bara att gratulera. För den delen. Men jag ser det här som så att jag har nog varit realist här redan länge, att om vi ska behålla våra fem mandater så måste man nästan ha tur den här gången. Så att tappa en så har varit inne i beräkningarna. Det är att jag tror Kristliga har nappat största delen av de här rösterna, men en del orsak också har kanske varit det att vi har, den här gången hade bara 9 kandidater och förra gång till exempel 12, som genom att ha bort 4 personer där nu den här gången så betyder ju kanske en del det också. Och sen kan det ju hända att vänsterpartisterna kanske inte går lika flitigt i valurnorna. Det har ju varit ibland sådana traditionella förklaringar också. Men som jag sa, så jag gratulerar Kristliga den här gången, och vi kommer säkert igen. Det är inte sista gången vi är med i valet. Ja, det här röstar som sagt så gott i Kristliga förbundet. Det var nog en överraskning förstås. Men det här, vad tror du, beror på att man inte har lyckats behålla det här resultatet från tidigare? Det här femte? Mm. Ja, det är lite svårt att säga vad det just beror, men det beror på, men det är som det har varit i hela kommunens valresultat. Så det är ju Kristliga som har vunnit, och det är så på den här gången. Kristliga har vunnit, och en annan
Ett annat parti som har haft framgång är Centern, som har, där Jarl Stenman har blivit invald i fullmäktige och han sitter här. Jarl Stenman, hur vill du kommentera det här resultatet? No, jag vill kommentera resultatet på det viset att jag tror inte att vi kommer att ha några samarbetssvårigheter med något parti, varken SFP eller de andra partierna. Jag tror att nu får vi hjälpas åt alla att arbeta för kommuninvånarnas och invånarnas bästa och liksom syfte målet med kommunala arbetet, då tycker jag att vi ska försöka få liksom väljarna, vi ska ligga närmare väljarna på dag än vad vi förut har gjort, liksom att väljarna ska komma med sina problem till oss liksom, om de har en önskemål och sådana saker. Det tycker jag är viktigt när vi ska jobba vidare för vår fina kommun. Är du nöjd med valresultatet, ett mandat, eller hade ni väntat bättre utdelning? Ja, jag måste säga att jag är nöjd med resultatet i sin helhet och vi har siktat på att komma in i fullmäktige, det har vi nu gjort. Så jag måste säga att jag är nöjd och jag vill samtidigt tacka de som har stött oss nu så vi har fått in början i kommunalpolitiken och nu har vi ju en bra grund att jobba vidare. Och så vill jag tacka alla kandidater samtidigt som har ställt upp för partiet. De har gjort en stor insats alla. I valdebatten så har en del uttalanden från Centerpartiet förvånat. Det, kan man tolka er valkampanj så att att Centerpartiet i Pedersöre är ett främlingsfientligt parti? Nej, för all del. Vi måste ju bygga på en rak linje så väljarna får något tillförtro till oss. Så vi har ju tagit ställning för vår sak och ni har ju SFP och andra partier sin. Så vi tänker fortsätta på samma grund som vi liksom har gått ut till väljarna nu till detta val. Och så har vi ju, som jag sa redan, det är mycket lättare nu att jobba vidare. Och som jag ser på dagens situation nu så tror jag att vi har, till nästa val så har vi dubbelt fler kandidater. Så vi kan vara helt nöjda. Tack, Per. Ja, jag tror inte att vi har så mycket mer att orda härifrån. Jaha, ursäkta. Vi har ännu kristliga förbundet som vi har höll på att glömma bort här i röran. Det här, ni fick överraskande mycket röster egentligen, Östman Peter. Ja, själv så är vi nog positivt överraskade också. Vi siktar på två mandat och såg det som helt realistiskt. Tre mandat, det var mera än vad vi trodde. Och på samma gång vill vi också tacka våra röstare för att de har visat förtroende för oss. Vi hade fyra kandidater. Alla kandidaterna fick betydligt mera röstetal än vad vi budgeterade med. Det sades under kampanjens gång kanske att kristliga ingenting att räkna med och vi är ett litet parti och vi skulle bli en gummistämpel i kommunalfullmäktige. Jag noterar inte så mycket i de här kommentarerna för att vi har ändå en vilja att samarbeta. Som det var i valprogrammet så var det fem punkter vi hade satsat på. Det var samarbete, ifrågasätta, påverka, kritisera och bära ansvar. Det här är alla tunga vallöften egentligen fast det är några specifika detaljer. Men jag tror att folk har upplevt att vi kommer att vara med och bevaka beslutsprocessen. Och konkurrens inom politik är också bra och jag tror att det leder till kommunens bästa. Och vi vet ju också att nog SFP, rikspolitiken, ett litet parti. Och ändå påstår det att de har påverkningsmöjligheter i rikspolitiken och regeringen. Så varför skulle vi inte ha också i lilla Pedersöre? Jag tror nog att jag känner mycket av SFP-folket. Och jag har bra förtroende för er och jag tror att vi kan samarbeta bra. Tack. Är Kristliga förbundet ett parti i Pedersöre som står till höger om SFP? Eller hur vill du placera in er på en partikarta? Det kan jag absolut inte göra för att när man tänker de frågor som vi är intresserade av att lägga oss in i så det är basservicefrågorna i kommunen, det är sjukvård, åldringsvård, skolväsende och då kan man inte kalla oss att vi skulle vara mera höger ut än SFP. De här frågorna så talar ju sitt tydliga språk. Vi kan inte beräknas som ett riktigt högeraktigt parti då. Kommer ni att göra anspråk på en styrelseplats nu när ni har tre mandat i fullmäktige? Det är för tidigt att säga ännu, men säkert kommer vi att försöka förhandla om det. Och hur ställer sig SFP till det då, en styrelseplats för de kristliga? I dagens läge så kan vi inte lova någonting eller säga. Vi måste förhandla oss till olika platser, bara hur det blir.
Men nu i det här sammanhanget också vill jag från SFPs sida tacka alla våra väljare och alla kandidater som har stött upp för oss. För det har varit ett hårt jobb. Vi har jobbat alla, tror jag, nästan över bristningsgränsen. Men att vi ska jobba vidare nu. Tack ska ni ha alla. Och tyvärr är det nu så att vår tid håller på att ta slut. Men om det finns någon ännu som vill komma med korta kommentarer ska vi försöka med det, Tola. Jag skulle också vilja tacka våra röstare och, eller väljare och oss. Likaså tack till alla som har arbetat i det här valet. Och därmed så är vi tvungna att sluta. Vi slutar nu också för ikväll den här valsändningen från Pedersöre TV. Jag ber att på Pedersöre TVs vägna få tacka alla som har medverkat här ikväll. Tack Boris Renlund och tack Carl-Gustaf Kjellman och tack alla i studion som har. Det har varit många personer inblandade här som inte alls har synts i bild och det är för många för att jag ska kunna räkna upp dem här. Hoppas också att ni har överseende med det misstag vi har gjort. Det är alltid spännande när det är en direkt sändning. Men slutresultatet fick vi i alla fall ut, tycker jag, något sånär hyfsat. Tack för ikväll och tack för oss.